Poliserna måste i varje fall utredas vad de har gjort. För vårt förtroende för polisen och för vårt förtroende för rättsväsendet. Och det är skakat av många orsaker efter Göteborgs händelserna. Platsen i Göteborg samlades för ett år sedan över 20 000 människor för att demonstrera mot EU. Samtidigt, bara ett par kvarter härifrån, hålls ett möte mellan EU-ledare och president George Bush. Och vad som hände mellan de här två evenemangen har blivit känt som Göteborgskravallerna. Och i kvällens program avslöjar våra reportrar Hannes Råstam och Jan Josefsson nya uppgifter om EU-toppmötet, om demonstrationerna och om hur det egentligen gick till när allting urartade. Idag blev det klart att det stora EU-toppmötet år 2001 förläggs till Göteborg. Samhället är förändrat i grunden. En nedmonterad välfärdsstat där man har valt att göra polisiära problem av det som man förutsåg som sociala problem. Undvika de bråk som var vid det franska toppmötet i december vill nu kommunledningen inleda en dialog med demonstranterna. Är det poliser i den belägrade stad som Göteborg ska kännetecknas av? Och det är klart att det vill vi inte. Så skulle samförståndslinjen kunna bli det som man kanske kommer ihåg som, ja, Göteborgsmodellen. Så gör vi Göteborg! Den svenska modellen med dialog, samförstånd och ömsesidig respekt. Så skulle EU-mötet i Göteborg skapa en positiv bild i världen av Sverige och det nya Europa. Man byggde upp ett festivalområde för debatter för att undvika kravaller. Och kommunen upplät flera skolor för demonstranterna att bo i. Samhället ville uppmuntra och ta tillvara de engagerade och politiskt intresserade ungdomar som kom till Göteborg. Om det ändå skulle uppstå problem fanns en kontaktgrupp bestående av demonstranter, poliser och politiker. Vad jag funderar över det är ju kanske då Reclaim the City-festen där polisen har gått ut och sagt en massa. Men alltså, vilken toleransnivå kommer man att ha för den? Ja. Då kan vi prata, nu pratar vi öppet och raka puckar. Mm. Vi har alltså fått signaler på att Reclaim the City inte kommer att nöja sig med någon typ gatufest eller lite karneval. De är ute i förorterna och rekryterar invandrarungdomar till detta spektakel. Och det gör oss fruktansvärt ängsliga alltså. Den polisiära närvaron i Göteborg har blivit stor. Här är en väldig massa poliser i Göteborg och vi har ett stort förberedelsearbete som pågår för att man ska kunna klara av all den logistik som finns i samband med EU-toppmötet. Bland annat har polisen byggt upp en organisation för att klara massarresteringar. I en gammal militärförläggning utanför stan har man svetsat ihop stålburar med plats för flera hundra aktivister. Och det vet ni alla att olika organisationer och grupperingar förbereder inträngningar den 15. En av de grupper kommenderingschefen Håkan Jaldung oroar sig över är organisationen Jabasta som bodde på Hvitfeldtska gymnasiet i centrala Göteborg. Jabasta har öppet berättat om att de ska försöka ta sig in på Svenska mässan där EU-mötet ska hållas. De själva kallar metoden konfrontatoriskt icke-våld. Det är torsdag morgon, toppmötets första dag. För första gången någonsin ska en amerikansk president besöka Sverige.
Tidigt på morgonen, medan demonstranterna på Hvitfeldtska gymnasiet fortfarande sover, har polisen omringat skolan. När de vaknar upptäcker de att de är inspärrade. Bort från staketet! Nu är, enligt Håkan Hjaldum, samtliga ungdomar på Hvitfeldtska misstänkta för brott. Ingen in, ingen ut. Klockan 11.05 idag så var Hvitfeldtska avspärrat. Och vid exakt samma klockslag, 11.05, landar presidentens plan på Landvetter flygplats. Polisen låter bygga en mur av containrar runt hela skolan utan att informera kontaktgruppen. Ja, men det får vara jävla välmotiverat det vill. Ni har sagt att ni ska kommunicera med oss. Ni har sagt att ni ska kommunicera med oss när någonting sånt här händer. Och jag kan inte för mitt liv förstå varför vi inte får veta någonting. Vi måste få veta. Alltså, jag känner att jag tar min hand från den jävla Göteborgsmetoden om det ska vara på det här viset. Alltså. Och samtidigt som den sista containern lyfts på plats träffar president Bush EU:s regeringschefer. What the people of Sweden and Europe will realize is that my administration is deeply committed to a prosperous Europe and a whole Europe and a free Europe. And we look forward to a constructive relationship. Thank you. Okay. Thank you. Thank you. Innanför avspänningarna på Hvitfeldtska har flera boende börjat bryta upp gatsten. Och när polisen försöker ta sig in kastas EU-toppmötets första sten. Polisen kräver att alla ska lämna området och förhandlingar förs mellan två av polisens förhandlare och representanter för demonstranterna. När man är mycket nära en lösning för formerna för en utrymning meddelar polismännen att deras förhandlingsmandat är borta. Polisledningen och åklagare har beslutat att alla inne på skolan nu ska gripas. Vid ett möte beslutar demonstranterna sig för att försöka lämna skolområdet för att ansluta sig till demonstrationen mot George Bush. Samtliga inne på gatan beordras härmed att lämna och gå tillbaka in på skolan. Efter ett par utbrytningsförsök retirerar demonstranterna långsamt tillbaka in mot skolgården och polisen går till motattack. När dagen är slut har 243 personer gripits. Polisen hade två huvuduppgifter. Att EU-toppmötet inte skulle störas och att fredliga demonstrationer skulle kunna genomföras. Nu är ribban lagd och nu har de mest militanta grupperna fått väldigt mycket luft under vingarna och kommer inte att tveka fortsättningen, är jag rädd. Nej. Så att nu riskerar vi att få ett väldigt våldsamt toppmöte istället för det fredliga som vi hade tänkt oss. Man misstänkte på goda grunder, jag kan inte gå in på vilka, att det fanns vapen och liknande inne på skolan. Ja. Men och för att komma åt de vapnen,
För att komma åt de vapnen så kan man inte ringa först och säga ni kan ta bort dem så det inte finns några kvar när vi kommer, om jag ironiserar. Ni måste förstå det. Men andemeningen var, man får gå in igen nu. Det här är viktigt, Göran, att det är viktigt. Ja. Är att när ni kommer så upplevs det från de som bodde på Vittfälska. Jag har satt och pratat med dem i en timme om man upplevt den här polisbilen. Och vi får ju våra bilder från våra demonstranter, men de upplever det extremt provokativt. Och det är möjligt att inte ni känner att ni provocerar, men de upplever det så. Och då blir det konfrontationer. Hade vi varit med när den polisbilen hade varit där uppe, förstår du? Så hade vi hanterat det på ett annat sätt, va? Det var detta som var grunden för att stänga in 500 demonstranter och bygga muren av containrar. De boende påstods vara beväpnade. Polisen höll den bilden vid liv under lång tid. Men idag vet vi att det allvarligaste man fann var några verktyg som skulle kunna användas för att bryta upp gatsten. Inga vapen alls. På Gunnebo slott har president Bush, Göran Persson och EUs övriga regeringschefer diskuterat miljöfrågor, frihandel och framtida relationer mellan USA och EU. Och på eftermiddagen åker man för att möta världspressen. In our relationship the United States between the United States and Sweden and the United States and the European Union is strong and it is healthy. The values and the goals we share are durable and they're great goals. På kvällen samlar en demonstration mot Bush och USAs politik 15 000 deltagare som tågar till Götaplatsen. Ett par hundra meter därifrån har demonstranter samlats utanför Hvitfeldtska gymnasiet till stöd för de boende som fortfarande finns kvar i skolan. Ja, jag var här för ett år sedan nästan och skulle fotografera för tidningen Fältbiologen. Och jag stod lite bakom den främsta ledet av demonstranter för att jag ville fotografera. Jag ville inte vara liksom komma i direkt kontakt med polisen. Och sen var det lugnt ett tag. Och sen därefter så gick polisen till chock. Och då försökte jag springa allt jag kunde. Men jag hann inte mer än ett par meter innan jag först blev nedslagen. Och sen det nästa som jag kommer ihåg är hur jag har en hundnos. Varm, blöt hundnos mot mitt lår. Det var ju lösa köttslamsor som hängde. Och huden hängde lös. Sen med ambulans åkte upp till plastikkirurgen och fick där sy drygt 30 stygn, 30-40 stygn någonting. Har du gjort någon polisanmälan på detta? Ja, jag gjorde polisanmälan dagen efter. Direkt när jag kom från sjukhuset. Vad har hänt? Efter ett tag så lade de ner undersökningen. De ringde upp mig från internutredningen, men de verkade inte särskilt intresserade av att göra någonting åt det. Ett foto visar skadorna Björn fick av batongslagen. Som fältbiolog är han övertygad icke-våldsanhängare. Men upplevelserna i Göteborg har påverkat honom politiskt. Jag känner att jag har blivit radikalare. Så är de i synen på samhället sen det här hände och på något sätt mer cyniskt tyvärr. Och jag känner att det är inte alls någonting som jag tycker är bra. Att jag vill kunna röra mig politiskt i min egen takt. Jag tror att polisen har gjort väldigt mycket på så sätt för att minska tron på samhället. Och sen kan en del av det vara att de rör sig mot det svarta blocket. Det är mycket möjligt för att det svarta blocket uttrycker många av dem, mycket av den samhällsskeptism som finns hos ungdomar. Under EU-toppmötets första dag greps och omhändertogs 450 ungdomar av polisen. EUs regeringschefer och George Bush avslutade dagen med middag på Börsen. Sorry. Lauren, I've had a fantastic trip here to Sweden. God bless you all, and God bless America.
Vi har kunnat genomföra hela det amerikanska presidentbesöket utan att det har störts. Och Vita huset och Secret Service har framfört sitt tack till polisen för de åtgärder som har vidtagits. Det är morgon på EU-toppmötets andra dag. Och medan president Bush lämnade Sverige började demonstranter samlas på Götaplatsen för ett protestmöte mot EU. Romeo Yankee 1, har du koll på ett stort gäng, jättegäng med röda flaggor och liknande? Det har varit ett mycket stort gäng, mycket skit och flaggor och bröte. Ja, det är taget nu. Det börjar samla på sig stabilitet mot Götaplatsen där, säkert på väg däråt. Mycket fula individer med där också. Vi är inga terrorister. De enda terroristerna är de politiker som beslutar om besparingarna och de poliser som bär batongerna. Flera talare på Götaplatsen uppmanar åhörarna att tåga mot polisens avspänningar runt Svenska mässan och EU-mötet. Och ett par tusen demonstranter ställer upp sig på Bergsedigatan för att gå mot mötet. Det är alltså ett ansenlig mängd med maskerade och de kommer i två vågor med det omaskerade emellan. Det är många hundra. Hur är uppgiften? De ska inte ner där. Hej älskling, det är mamma. Jag skulle bara säga god morgon. Vid Svenska mässan, några hundra meter från polisavspänningen på Bergsedigatan, anlände regeringscheferna till dagens möte. Imorgon kommer jag att hämta dig. Det är bara en dag kvar. Under dagen ska man diskutera tidtabellen för EUs utvidgning. Kept us in the freezer. Tänkte 11, det kommer en stormning nu. Eko framåt, eko framåt. Framåt serien. Bakom serien. Eko, andra trapp upp mot Johanne Börsgatan, upp mot Johanne Börsgatan. Polisen kommenderar in hundpatruller för att försöka isolera och omringa de militanta aktivisterna i demonstrationen. Men de misslyckas och istället utbryter panik i leden. Jag åkte till Göteborg därför att jag ville vara med och göra någon typ av ställningstagande mot EU. Men under en demonstration på fredagen så blev jag hundbiten. Stina blev ofrivilligt instängd mellan polisen och folkmassan, blev hundbiten men drogs in i svarta blocket som skyddade henne. Hon polisanmälde hundföraren. Trots att jag tagit fram en bild på där jag, hunden och polismannen syns på bild och så har det inte hänt någonting. Han sa till mig senast att han skulle göra en intervju med befälet för hundpatrullen, men han återkom aldrig och sen så fick jag ett brev där det stod att åtalet hade lagts ner. Och hennes förståelse för de autonoma har ökat efter upplevelserna i Göteborg. Anledningen till att jag kan solidarisera med autonoma grupper är därför att jag kan se att de gör mycket vettigt i andra sammanhang. Alltså de driver politiska frågor som ingen annan vågar göra, tycker jag. Och jag tycker att denna autonoma vänstern har ju infallsvinklar som är väldigt, väldigt bra. Foxtrot, Foxtrot, fram mot Bergsedigatan, rensa. I det kaos som nu råder på den igenproppade Bergsedigatan kommenderas polishästarna in i folkmassan. De militanta aktivisterna som polisen driver tillbaka till Götaplatsen går nu till så våldsam motattack att polisen tvingas fly i panik. Eko tillbaka! Eko tillbaka till utgångsläget! Ja, då kommer hela härket tillbaka ner Bergsedigatan till den vägen nu då. Och fler svartklädda har tillkommit. Yankee 1, Sundell 11, kom! En skadad kollega uppe vid Stadsteatern. Vi behöver hjälp. Foxtrot, stå på upp till Stadsteatern. Det akuta läget är detta, utan att jag får information om att det har ballat ut på stan.
hotbilderna som vi har haft om vad som skulle hända verkar realiseras. Ja, okej, okej. Men nu råder det för ett slagsmål i stan. Skyltfönster krossas och det är in i helvete spänt i den lägen just nu. Så nu sitter vi i den situationen som vi har jobbat här för ett antal månader för att undvika. Jag ska bara säga vad jag spontant har levt med nu under den här tiden. Det är så här att alla ni som arrangerar demonstrationer och manifestationer, ni har gett 700-800 stollar allt för mycket spelutrymme. De har förstört för er fullständigt och totalt. Både för kommunen och för er och för polisen. Punkt slut. Ja, för vi ska fortsätta jobba upp. Men då måste du vara medveten om jag ber dig igen, va? Att om du går ut och beskriver 700 stollar som vi har på våran sida, så kan jag också beskriva hur vi upplever 700 stollar från er sida. Vi måste vara jävla försiktiga med våra språk nu, för vi har olika bilder utav detta. Jag ber dig. Polisen har lämnat avenyn åt sitt öde och ett hundratal maskerare kan ostört krossa allt i sin väg. Kan du försvara det som hände på avenyn? Ja, klart jag kan. Hur då? Ja. I vårt samhälle har man rätt att demonstrera, man har rätt att uttrycka sina åsikter. Och det hände aldrig någonting som skulle kunna försvara det polisangripande som skedde längst upp på avenyn. Och följden av att ge sig på en stor folkmassa blir ju den. Det är ju ganska uppenbar. Men du är för ett demokratiskt rättssamhälle. Ja. Men du är för odemokratiska, olagliga metoder. Hur går det ihop? För det första så tycker jag inte att vi lever inte i ett demokratiskt samhälle. Det handlar om är att det är ingen människa som börjar med en gatsten. Utan det handlar ju om vår erfarenhet. Jag började också som en vanlig ungdom på vänsterkanten. Men snart fick man ju batongen över sig. Alltså, polisen går ju hårt mot demonstranter. Och medias rapporteringar av hur vi behandlas, hur vänster behandlas, gör ju att man någon gång så säger man nej. Alltså nej till att behandlas som ett djur. Handelsbanken går i bitar just nu på avenyn. Handelsbanken och avenyn, den går i bitar nu. Jänke Fox, det brinner på avenyn 200 meter ner, kom. Längre upp på avenyn och på alla sidogator står poliser på rad och tittar. Beordrade att inte ingripa, bara titta på. Inne på EU-mötet följer delegaterna av världspressen gatustiderna på storbilds-tv. I sin lägenhet längst ner på avenyn har Ulf gått ut på balkongen för att se vad som pågår. Och det finns inte en polis i synhåll någonstans. Båda rutan är dörrar vid sönderslagna. Ja, man blir lite skakig. Det är nästan som om det har varit krig. Jag tycker det är fruktansvärt jobbigt. Det är ju inget roligt. Det är mitt jobb. Ett lågavlönat jobb som jag ska utföra här. Det är någon som har bestämt att ingen som ska få komma in på mässan. Det är inte jag. Det är inte roligt att få stenar på sig. Jag har fått två på armarna. Viva! Viva! Ja, kom igen. Ja, de ligger alltså barrikader och Parkgatan, Storgatan, avenyn där. I hög med Parkgatan, Storgatan. När polisen till slut återkommer och tar upp jakten upplöses gruppen svartklädda som sprider ut sig och försvinner. Sierra 11, kom. Det är Kungsbordsbron, släpp inte en jävel över den. Detsamma gäller bron inne i Kungsparken, verkställ. Från avenyn har Ulf följt efter poliserna in i Kungsparken med sin videokamera. Polisen letar i Kungsparken efter stenkastarna, men de maskerade finns inte längre kvar. De har sagt att de ska rensa höben
För jag kan inte se att det är någon pöbel här, utan det är helt fredliga ungdomar som sitter och käkar picknick i parken. Den går ner! Den går ner, den går ner, ska ni ha! Det gör det. Nu kör vi säckningen. Säcka, säcka, säcka. Kom igen, Mike. Nu säckar vi. Säcka in på bron. Säcka in på bron. Mike på Sahlgrensgatan. Tryck in dem på bron. Från två håll trycker polisen in ett hundratal människor på Victoriabron. Polisen säger idag att de blev bortfintade av aktivisterna och att människorna på bron inte hade någonting med skadegörelsen på avenyn att göra. Ingen av de omhändertagna är misstänkta för brott. Men de kördes till arrestlokalen i Kviberg där de fick identifiera sig och blev fotograferade. Isak Lindblom var på väg hem från ett läkarbesök när han blev insäckad. Enligt polisens papper utgjorde han en omedelbar fara för den allmänna säkerheten. Upploppsliknande beteende, står det. I flera månader försökte Isak få besked om han registrerats som farlig person i EUs register. Men han har inte fått något svar. Det svåraste jag tycker är, vart ska man vända sig när något sånt här händer? Om jag ska vända mig till Göteborgspolisen, svenska polismyndigheten eller Europol eller överhuvudtaget. Genom den nya terroristlagstiftningen är det numera möjligt att registrera icke-dömda personer som misstänkt farliga i Schengen Information System. Namnen hamnar då i 20 000 dataterminaler i hela EU. Under EU-mötet greps och omhändertogs över 1000 personer. Hur många som blev registrerade är hemligt. På kvällen samlas en demonstration mot EU på Järntorget. Enligt överenskommelse finns poliser ur kontaktgruppen på plats. Vid behov ska uniformera polis tillkallas. 700 demonstranter från norska Nej till EU står uppställd på en sidogata när de plötsligt angrips av 5-10 bråkmakare utrustade med hammare, skiftnyckel och skruvmejsel. Tre gånger går demonstrationsvakterna till kontaktpoliserna för att få hjälp, men utan resultat. Jo, men då må ni höra på oss. Alltså, vi stod där, jag stod där och slåss mot de jävla nazisterna. Och prövde att göra det på en icke-våldlig måte. Och ni kan inte hjälpa till. Alltså, vad är det så här? Jo, men lyssna nu. Är det någon som är skadad? Ja, några få. Jag har lite ont. Jag ringer och jag kommer bort bil igen. Jag vet inte om det är, men det är larmat upp så att de vet om det. Då skickar vi en buss och är på väg nu. Ja, kämpebra. Tack ska du ha. Kontaktpoliserna larmar återigen polisstyrka Alfa som är avdelad för att hjälpa till med demonstrationen. Men de får beskedet att polisstyrkan inte är till för att skydda demonstranterna. Alfa, alltså, de kan tro inte de har möjlighet att åka dit eftersom de är till för oss. Ja, men då får de säga till staden så får de skicka någon annan. Det finns inget. Vi kan bara be dem hjälpa till. Hela händelsen polisanmäls. Men trots att det går att identifiera gärningsmännen så läggs förundersökningen ner. Angriparna ger sig av från Järntorget, men de ska snart slå till igen. 7:30 kommer demonstrationståget iväg och ska snart passera Vasaplatsen dit en lastbil med musikanläggning kommit för att dra igång Reclaim the City-festen. Klockan är 8:30 och samma personer som tidigare under kvällen angripit demonstrationen på Järntorget har nu kommit till Vasaplatsen för att spöa upp vänsteraktivisterna. Men de jagas till slut själva på flykten och tar skydd bakom polisavspänningarna. Många upprörs över att polisen släpper ut angriparna genom avspänningarna. En av dem är Hannes Westberg. En kille står och hejlar och ger sig på en mörkhyad kille. Och får då ett gäng på sig som jagar bort dem. Och då springer de återigen ut genom avspärrningarna.
Och polisen gör inga ingripanden och springer fram och tillbaka där flera gånger till och med. Så det var ju oerhört provocerande för många då, i och med att vi kunde inte ens gå därifrån då, va, själva. Men de släpptes både in och tillbaka. Så det var många som blev provocerade då. Men festen återgick till det lugna och de fortsatte med musik och så. Men Hannes Westberg är fortfarande arg på poliserna. Ni skjuter oskyldiga människor. Ni sköt en 19-årig biltjuv, säger Hannes. Om en halvtimme ska han själv bli skjuten. Fjärde 11, Mike 11. Läget på... Ja, det är lugnt. De håller på med sin fest. Det finns inget i hela som uppfattat. Trots polisens egen bedömning att festen är lugn beslutar ledningen att storma området. Har vi tröstra sidan på den här dansen? Är det någon som ska klämma ihop den här platsen? På vilket håll kommer du? Ja, Vasagatan. Och då vill jag att man trycker från Vasagatan. En polisman har sparkats som kull av två killar. De flyr, men polisen får tag i en av dem. En flicka som försöker stoppa misshandeln blir själv nedslagen av polisen. Hannes Westberg har smitit ut från festplatsen och gått upp till Vasaplatsen där han tillsammans med andra aktivister angriper fem poliser som retirerar in på Vasagatan. En av poliserna träffas av en gatsten i huvudet och faller till marken. Det första varningsskottet avlossas. Tre skott till och angriparna vänder om. Och ytterligare tre. Gatukorsningen töms helt på folk. Poliserna på festplatsen har hört skottlossningen och skyndar för att undsätta sina kollegor. De har bara varit på festplatsen i 6 minuter. Till Vasaplatsen har nu även Ulf från Avenyn kommit med sin videokamera. Vi backar filmen minut. Folk är rädda här. Ingen tvekan om det. Det är bra, Charlotte. Hannes Westberg och de andra aktivisterna går till angrepp. Men det är så för att referera. Nu smäller det här, vad det nu kan vara. Nu kom. Nu smäller det. Det är polisen som har dragit pistol här. Det var en pistol som sköt varningsskott. De har tappat greppet totalt. Och där ligger en polis skadad. Det är en halv minut kvar till skottet mot Hannes Westberg. De 43 poliserna från festen har kommit in på Vasagatan. Jag skadade bort om det är en polis eller en civil. Kan jag inte se här. Men det är väldigt obehagligt. Folk är rädda. Jag undrar om de ska kunna ta sig ut härifrån. Nu skjuter de en varningsskott igen här. Jag tror han blir träffad. Du säger att efter skottlossningen så anlände polisförstärkningen på plats och sånt här. Det är ett referat av det som har... Ja, du säger det själv med egna ord här. Ja, okej. Okay. Ja. Vad har du för täckning för det? Du förstår inte riktigt hur du menar. Vad bygger du det på att förstärkningen kom först på plats efter skotten?
Ja, det bygger jag på den utredning som jag hade vid tillfället då jag fattade beslutet. Hur kom du fram till det då? Nu är det så här att jag vill inte debattera det här i detalj nu med dig. Men hur kom du fram till det? Genom en genomgång av materialet. Kan du berätta det för mig? Nej, inte nu. Det vill jag inte göra. Här ser vi Hannes som ensam återvänder tillsammans med tre fotografer. Polismännen har i förhör sagt att det vid skottet mot Hannes Westberg var 200 aktivister som öste sten över dem och att fyra ensamma poliser skyddade sin skadade kollega. På bilden syns nu ett 20-tal poliser. På plats finns också 5 hundpatruller. Man ser också att den skadade polismannen hjälpts upp av 2 kollegor. Till höger på bilden ser vi också 20 av de 43 poliserna från festplatsen som nu kommit fram. Sammanlagt över 60 poliser. Men åklagare Björn Eriksson har godtagit polisernas uppgifter om att de 5 var ensamma mot en stenkastande folkmassa. Hur kan du då säga att förstärkningen kommer efter skottlossningen? Ja, men det är efter skottlossningen. Skottlossningen sker ju under en minuts tid ungefär. Men alltså, de skjuter ju Hannes Westberg. Det 8:e skottet avfyras i magen på Hannes Westberg. Mm. Men då har ju förstärkningen redan kommit. Inte, så har jag inte uppfattat det. Hur har du kunnat uppfatta det annorlunda? Ja, det är så. Jag har uppfattat det på det viset. Berätta för mig hur du kommer fram till det. Man går igenom det här materialet och så gör man en bedömning av hur bilden ser ut. 1 år efter skottet fick Hannes Westbergs familj till slut läsa Björn Erikssons nedlagda förundersökning. Det här handlar inte om Hannes. Det här handlar om förtroendet för polis och rättsapparaten. Hannes har erkänt. Hannes håller på att avtjäna sitt straff. Men poliserna måste i varje fall utredas vad de har gjort. Inte för Hannes skull. För polisens skull. För vårt förtroende för polisen och för vårt förtroende för rättsväsendet. Och det är skakat av många orsaker efter Göteborgs händelserna. Efter Göteborgsprocesserna. Den enda officiella rekonstruktion som gjorts av skotten på Vasagatan är den bevisfilm som användes av åklagaren i åtalet mot Hannes Westberg. Strax innan Hannes Westberg skjuts hörs en talkör som inte funnits där tidigare. Men var filmen manipulerad? Åklagare Christer van der Kvast ledde förundersökningen om manipulationen. Det är den här numera rätt berömda Einzweidreinazi-Polizei. Var det då inklippt eller var det inte inklippt i demonstrerings filmsekvens? Det är inklippt och det kommer från den filmkamera som handhas av en person som heter Bengtsson. Utan att informera åklagaren hade polisen i Göteborg lagt på ljudet av en talkör riktad mot de poliser som minuten innan härjat på festplatsen och nu var på väg till Vasagatan. Polisen flyttade alltså ljudet och skapade därmed illusionen av det upplopp i korsningen som inte fanns i verkligheten. Göteborgspolisen har dessutom klippt bort allt polisvåld som fanns på originalfilmerna. Liksom bilderna av den tomma gatukorsningen sedan aktivisterna flytt från varningsskotten. Åklagaren Christer van der Kvast anser inte att polisen som ändrat i bevismaterialet har gjort sig skyldig till tjänstefel. Klippningen var pedagogisk och ljudet med talkören var ett bättre ljud än originalljudet, hävdar han. Det finns ingen grund i den förundersökning och det förundersökningsmaterial som föreligger för att säga att det har begåtts några fel som kan föranleda ansvar för tjänstefel. Men när Hannes Westberg talar om att polisen skjuter oskyldiga människor, då är det stumt på åklagarens film. Polisen i Göteborg har här raderat ut ljudet helt och hållet. När vi läst förundersökningen har vi flera frågor till Christer van der Kvast. Nej, det går inte. Nu uttalar jag mig mycket vidare i saken. Jag har skilt mig från den.
här har beslutat, och jag kommer icke att bevilja några ytterligare intervjuer. Jag hade en presskonferens med möjlighet till frågor och efterföljande kommentarer, och det får stanna vid det. Men då hade vi ju inte tillgång till det material. Det finns ju inte en chans att kunna ställa frågor kring det i och med att vi inte hade materialet då. Ja, men jag är alltså inte intresserad av det, va? Precis samtidigt på Gunnebo slott har EU:s finansministrar samlats, fortfarande ovetande om skotten på Vasagatan. Men när de utländska delegaterna nås av nyheten att svensk polis skjutit med skarpa skott och träffat tre aktivister, blir bestörtningen stor. Ingen visste då hur nära det var att flera människor sköts till döds på Vasagatan. Här skjuter polisen rakt in i en flyende folkmassa. Skottet i stolpen är en hårsmån från att träffa den här mannen i huvudet. Skadan efter kulan syns i stolpen, men när uppstod den? Jag fick bara ett färgfotografi av stolpen. Så jag har inte sett själva stolpen. Nej. Vi gör ju de uppdrag som vi får från polisen. Va? Det är ingen som har begärt att jag ska komma ner och titta på den här stolpen. Va? Är det inte det? Nej. Jag har inte pratat med den här teknikern utan jag har begärt en sån här teknisk undersökning och jag har fått ett protokoll. Men du är förundersökningsledare, det är du. De kommer inte ner om inte du kräver det. Har någon påstått för dig att det här är en skottskada? Det finns vittnen. Det är en polisman som nästan går ner lite på knä och skjuter. Och då tänkte jag, vad konstigt att han inte skjuter upp i luften. För jag trodde att han bara skulle skjuta varningsskott då. Så han skjuter i Vasagatans längdriktning? Ja, precis. I riktning mot avenyn, så att säga. Precis. Vi återvänder till amatörvideon från Vasagatan. Det är bara någon minut innan skottlossningen börjar. I bakgrunden syns stolpen utan någon skada. Fortfarande finns inget märke efter kulan. Samma kamera filmar under själva skottlossningen. Rikoschetten hörs tydligt och sekunden senare syns skadan på stolpen. Men utredningen om skotten rakt in i den flyende folkmassan är nedlagd. Lördag och toppmötets sista dag. 15 000 människor har samlats i Slottsskogen för att demonstrera mot EU. Under eftermiddagen förbereder polisen en husrannsakan mot Schillerska gymnasiet i centrala Göteborg. Man har fått information att 2-3 beväpnade tyska terrorister finns inne på skolan. Samtidigt inleds en manifestation på Järntorget mot polisvåld till stöd för 19-årige Hannes Westberg. Han har just opererats för sina skottskador på Sahlgrenska sjukhuset och svävar mellan liv och död. Ett envis rykte säger att han dött. Plötsligt, som från ingenstans, dyker upp flera hundra kravallutrustade poliser som omringar demonstrationen. Hälsora Yankee 1 och Yankee 1, så ska vi trycka ihop. Alla uppmanas också att sitta ner. Danka uppmana de här rackarna som nu är insäkrade lugnt och fint. Ordningshållande anvisning! Ni ska sätta er ner! Sätt er ner! Sitt ner! Sitt ner! Sitt ner! Då
då står polisen runt omkring oss och har omringat oss och man kan inte ta vägen någonstans. Jag såg människor i yttersta ringen som ställde sig upp som polisen slog till. Och därför, det är klart att man vågade inte ställa sig upp då när man bevittnade någonting sånt. För vi ville ju varken se något våld från polisernas eller demonstranternas sida. Den som kallas Yankee 1 i radioanropen är befäl på Järntorget. Insatsen drar ut på tiden och polisens uppgift på Järntorget blir allt mer oklar och förvirrad. Både demonstranter och poliser börjar bli otåliga. Ja, dessutom vill jag inte stå här och så löjligt. Jag vill agera. Det kommer information genom telefonen. Samtidigt som all uppmärksamhet är riktad mot Järntorget har åklagaren fattat beslut om husrannsakan inne på Schillerska gymnasiet. Polisen får tillstånd att söka efter 2 välbeskrivna tyska terrorister och vapen i allmänna utrymmen. Nationella insatsstyrkan sätts in. Klockan är 10 på kvällen. Så vi stod här i dörröppningen och såg när insatsstyrkorna strömmade in i byggnaden. Så vi förstår att det är poliser, för de har svartklädda med dragna vapen, automatvapen med någon slags rött lasersikte av något slag. Det var som en gröt med hundmat. Det var som att jag släpades först i den här riktningen så här rakt så här. Sen då när de såg pölen, då vred de kroppen och la mig precis i pölen. Det är precis här ligger jag, och så har jag händerna på nacken och hakan in i asfalten och stirrar rätt ner. Nu har jag lärt mig liksom läxan att man måste titta rätt ner i marken hela tiden. Och då var det väl någon polis som hann se att jag hade huvudet ovanför. Så då kom man med den här fjäderbatongen och stack den här bak i nacken. Och så tryckte ner mitt huvud i smeten. I sargen. Jag tror de sa det flera gånger, säger de. Igår hade ni ert roliga. Idag är vår tur. Och det var ju också så här. Vad har jag gjort? Och varför ligger jag här? Det är en kille som ligger lite längre bort som jag hör att de kommenterar. Så han kan ingen svenska eller engelska. Och då säger en annan polis, använd batongen, för smärta är ett internationellt språk. Här ligger Magdalena i lila tröja och David i svart t-shirt och blå jeans strax bredvid. Varför ligger de här? 78 ungdomar. Ingen av dem är misstänkt för någonting. Det enda utomstående vittnet på skolan var vaktmästaren Peter Berg, som kallades till skolan vid 11-tiden på kvällen för att låsa upp alla stängda dörrar. Men när du såg ungdomarna ligga här, hur tänkte du då? Jag blev väl chockad. Det är ju inget man har varit med om tidigare. Och min uppfattning var att för det första var ju EU-toppmötet så gott som över. Och den uppfattning jag hade av de här som bodde här var att det var väldigt lugnt här, va? Sen så kom det fram en kille från som har uppfattat nationella insatsstyrkan med mask och automatvapen och grejer. Och de tog med mig upp i skolan och vi skulle gå igenom den då. Och jag gick och öppnade dörrarna och släppte in dem. Så när nationella insatsstyrkans poliser med skottsäkra västar, hjälmar och automatvapen letar efter de beväpnade tyska terroristerna, då låter de en helt oskyddad vaktmästare gå före dem och öppna. Så att jag stod och höll upp dörren och de gick in och genomsökte då utrymmena. Ja, hade de talat om vad det gällde så hade jag ju aldrig gått med dem. Då hade de fått nycklarna och kunnat gå in själva. Jag var livrädd. Jag vågade verkligen inte säga någonting. Du har svårt att prata om det här. Ja, verkligen. Är det det? Så det... Det är första gången du är här sedan det här hände. Yes. Alltså du blir så berörd av det att... Alltså det... Det är fan det jobbigaste jag varit med om, alltså. Jag blev fruktansvärt ledsen. För... Och arg. För att det kändes som jag straffades för någonting som jag inte hade gjort. Och det kändes som perspektiven var så sjuka. Och som de kallade för skit kunde ha varit deras egna söner och döttrar.
att han tvingar mig att be om förlåtelse. Så här, att nu jag ska säga förlåt. Så jag säger förlåt flera gånger ganska tyst. Och då drar han bort mig och ska släppa mig. Och jag frågar om jag kan få mina skor och han säger nej. Jag frågar vad jag ska göra, vad jag ska ta vägen. Och han säger att jag ska dra härifrån och aldrig komma tillbaka. Jag säger, men min buss går inte förrän på söndag. Och han säger, du sticker härifrån nu, du lämnar stan direkt och får inte komma tillbaka. Var de förlåtelse? Ja, det gjorde jag. Tyvärr. Och så säger de, nu ska vi filma dig. Torka bort tårarna så att du ser bättre ut på filmen. Där ställs jag inför en kameraman som har en svart luva på sig. Så jag bara ser ögonen. Och så står han och filmar mig och säger namn och personnummer. Magdalena Hult, 80-02-0. Tajta till runt de som nu sitter med att få en ordningshållande befallning. De som kommer inom rimlig tid kommer att gripas. Efter att ha varit instängda på Järntorget i flera timmar erbjuds demonstranterna att gå. Men polisen kommer att sortera och gripa vissa medan andra kommer att släppas. De flesta väljer att stanna kvar på torget. Därmed anser sig polisen ha fått en brottsrubricering. Jag hoppas att inte jag blir omhändertagen på något sätt. Jag har inte visat några tendenser till våld, så varför skulle jag egentligen? Jag har bara suttit här. Men till slut så kommer fram en polisman till mig och säger att han vill att jag ska följa med honom. De hade svetsat ihop stora stålburar där inne i Kviberg. Jag uppfattade det väldigt obehagligt, nästan som någon form av djur där man förvarar djur. Ett hundfängelse, någon form av fångenskap. Jag började verkligen bli väldigt förvånad över att det här var Sverige. Och sen att jag överhuvudtaget ska utsättas för någonting sånt här som 16-åring. Bara total förnedring hela tiden. Helst skulle jag vilja att det blev åtal, att han kunde ställas till svars, men åtminstone en ursäkt. Jag vill inte höra Håkan Hjaldung säga att han är stolt över det som har hänt. Någon ursäkt har David inte fått, men nyligen väcktes åtal mot fyra poliser för insatsen på Schillerska. Av förundersökningen framgår att åtminstone vissa av poliserna såg händelsen som en hämndaktion för det de gått igenom på Vasagatan dagen innan. Vi var taggade till 110%, säger en polis. Vi betraktade de boende på Schillerska som yrkeskriminella och identifierade dem som stenkastare som försökte ta våra liv dagen innan. Klockan närmar sig 11:30 på Järntorget och flera bussar med demonstranter har körts till Kviberg. De kvarvarande har nu varit instängda på torget i 4,5 timmar. Och nu har Yankee 1, befälet på plats, Kjell Pettersson, tröttnat på denna polisaktion som ingen längre begriper meningen med. Till samtliga som finns på Järntorget, samtliga poliser, gör vi på följande sätt. Samling i fordonen. Ja, kvintus 50, det är konfirmerat. Ja. Det är Yankee på Järntorget. Vi släpper alltihopa, samlas, vila, lägger grönt. Yankee 1, kvintus 10. Ja, då kan jag meddela att då har vi släppt alla spärrarna här. Så slutar denna polisinsats med ett regelrätt myteri. När polisledningen nås av beskedet att demonstranterna släppts kommer kommenderingschefen med kontraorder, men förgäves. Det finns inga beslut på att du ska släppa spärrarna. Jag har beslut på att du ska släppa där. Det är nog för sent nu. Nu har vi släppt. Och med det är också EU-mötet över, som skulle gå till historien som det fredliga EU-toppmötet. Men Göteborgsmodellen blev bara en illusion. Fler gripna, arresterade och inspärrade än vid något tidigare toppmöte. Mera våld, hårdare domar än i något annat land
och ett samhälle som vägrar erkänna att några fel har begåtts. Vad är det som händer i Sverige? Vad händer med demokratin och rättssamhället? This is effectively a sort of anarchist traveling circus that goes from summit to summit, moving from each summit with the sole purpose of causing as much mayhem as possible. Vi tycker att det är ett illegitimt toppmöte. De låter oss inte komma dit. Vi fick inte ens komma nära. They challenge democracy itself. We need to meet. We need to have an international cooperation. We are elected governments. Vilka är det som har makten här på gatan idag? Du heter? Tove Eriksson. Det är inte en demokrati när man kan behandla 78 människor så illa som de gjorde. Naturligtvis kan ni gärna diskutera kvällens program på vår webbsida. Nu tar Uppdrag granskning sommarlov, men är tillbaka i höst. Det är däremot inte jag, så jag vill passa på att tacka för den här tiden. Tacka för alla brev och mejl och telefonsamtal från engagerade tittare. Men se gärna Uppdrag granskning i höst igen, och till dess ha en riktigt skön sommar. Hej!